Vilken av kurvorna f, g och h i figuren går genom punkterna 4-1 och 0-1? Jag tänkte bara jag ska namnge de här kurvorna också. Det här är kurvan f och det här är kurvan h och det där är kurvan lilla g. Sådär, så då får vi titta och se. Vilken punkt är det här? 4 minus 1. Det betyder att x-värdet är 4 y-värdet är minus 1. Så då går jag fyra steg i x-led. Eftersom att jag ser här har jag en markering att en ruta betyder 1. Så har jag kommit 2, 3 och 4 där. Sen ska jag gå neråt ett steg. Så då kommer jag till den här punkten där. Jag kan ta och skriva ut den. 4 minus 1, sådär. Och sen den andra, den är 0-1, minus alltså då är x-värdet 0. Och sen y-värdet är minus 1, då går jag neråt. Så där har jag punkten 0-1. minus Så. Och vilken av kurvorna går igenom båda punkterna? Ja, det måste vara den här blå, den här kurvan f. Så svar. Kurvan f. Går igenom punkterna. Den här gröna går ju bara genom en av punkterna.